Jo, de ska tro att jag är före dem. Och hon är sist också, men hon. Det är inte så bra, jag kunde vunnit! Nej, jag kunde inte. Kan ni komma in och fem? Nej. Jag får vänta till nästa chans. Tack för den här. Jag kan inte stanna heller. Ja, så kör du fel också. Bra, Bodil! Mm.